Vad roligt att just du har valt att lyssna på vår podd. Tillsammans kan vi skapa större möjligheter för förståelsen för integrativ medicin och hälsa. Är du intresserad av det så bli gärna medlem i vår förening och en del av vårt nätverk. Mer information om det här kommer i slutet av avsnittet, men du kan också redan nu hitta det på vår webbsida integrativ-medicin.se. Vi spelar in på Stockholms integrativmedicinska center i Sjöstaden i Stockholm och vid min sida poddens producent Fredrik Ankarsköld. Min gäst idag är Björn Holmberg. Varmt välkommen! Tack! Björn, du är socionom i botten, vilket du blev redan 1973. Senare blev du legitimerad psykoterapeut med inriktning familj och ytterligare senare även handledare. Du har också en konsultutbildning som innefattar teambildning, avancerad utveckling, extern konsult, intern konsult och eget personligt ledarskap. Den utbildningen avslutade du 2001. Mm. Vad var det för utbildning? Ja, det var först med Anders och sen med Ulla Risling. Mm, just det. Ulla Risling känner jag. Ja. Psykolog, psykoterapeut. Jätteduktig. Ja, och Anders hade skrivit en avhandling. Mm. Jag fastnade för den. Han var inne på det här med systemteori och systemiskt arbete och jobbade med något som kallas för vattentrappa, som jag använt oerhört mycket. Mm. Kan inte du berätta? Om vattentrappa? För den som lyssnar om vattentrappa. Vi fortsätter introduktionen alldeles snart, men berätta om vattentrappan. Ja. Vad ska jag säga om den? Jo, men det handlar om att man... vattentrappar finns ju naturligt i naturen. Där vattnet renas. Där det faller lite. Och åker runt och så åker slammet liksom. Eller skräpet till botten och så åker det ner ytterligare en gång. Så som jag har använt det så är det kanske vid utvärderingar till exempel. När jag jobbat med stora grupper så har jag delat upp gruppen i mindre enheter och så har jag ställt samma fråga till alla och så får den första gruppen prata om vad de har varit med om eller vad som har varit bra och sen så går det vidare till nästa och då har ju de ju hört vad första gruppen säger så alla sitter ju i samma rum och så pratar nästa grupp och till slut så vaskas det fram då i den sista gruppen och oftast har man då haft en grupp i utbildning eller i ledarskapsutvecklingen så sitter de högre cheferna sist och är den sista då som vaskar fram de bästa kornen så att säga av det som är sagt innan. Mm. Så det är samma idé att skräpet faller till marken och, eller till botten och så blir det renare och renare och så får man fram någon slags konklusion på slutet. Mm. Så det har jag använt jättemycket. Kan du ta ett exempel på hur du skulle kunna använda det i en organisation? Eller? Jag kan ta ett exempel. Vi var i en region som är sjukvård och hade ledarskapsutveckling med, kunde det vara 30 chefer eller något sånt, som vi hade i ett par år. Och som avslutning så bjöd vi in alla de högre cheferna, inklusive då regionråd och styrelse och sådär. Och så ställde jag då frågan till dem vad detta hade gett. Ja, en massa olika specifika frågor. Och så delade jag in den här gruppen i de här små vattentrapporna då. Och så hade jag de högsta cheferna på slutet. Så när de hade pratat då, den första gruppen, andra gruppen, tredje gruppen, fjärde gruppen, femte gruppen. Och då får alla lyssna på det här. Alla sitter i samma rum. Alla sitter i samma rum. Mm. Och alla hör vad alla säger. Mm. Och så går det ner då och så kommer det till cheferna sen då. Och då har de ju hört allt. Så de försöker då sammanfatta allt vad de har hört av detta. Mm. Och sen så öppnar man så att alla kan prata med alla på slutet. Mm. Vi ska ju komma till Tom Andersen sen. Ja, det är ju Toms idé från början. Det är jättemycket okay. Tom i detta. Ja, för jag tänker att reflekterande team också. Ja. Alltså det här reflekterandet. Mm. Och att man får sitta i en lyssnande position. Ja. Det är precis det. Ja. Det är precis det handlar om. Ja. Fast det här är en utveckling av Toms idéer då, kan man säga. Mm. Men det bygger precis på de idéerna. Nu måste vi nästan berätta vem Tom Andersen är. Eller ja, han är ju död nu tyvärr. Han var professor i socialpsykiatri i Tromsø i Norge. Och var väl den som introducerade reflekterande processer. Och han har skrivit en bok som heter Reflekterande processer.
Måste man ju nästan säga. Alltså för mig, och jag har ju implementerat det i våran föreningskonferenser. Att vi har gjort det. Vi hade professor Alan Francis här och han fick, blev utsatt för reflekterande. Han fick vara det tillsammans med Fanny Marell på ett seminarium. Och han sa att det var bland det bästa han har varit med om. Och det är det. Alltså att använda det i familjen, i paret, i större konflikter. Fyllda grupper, ja, nätverk, whatever, så är det ju, och i det här fallet då vattentrappa, så är det en av de mest fantastiska metoder som finns, tycker jag. Absolut, jag håller helt med. Ja, okay. Men det är han som är, man kan säga, om jag bara får fylla i det, alltså han är ju pappa till detta, det här sättet att jobba också. Han, jag har hade en kollega i Kalmar som jobbar på Kalmar fängelse och jobbade ihop med Tom där, och när de skulle utvärdera ett projekt som min kollega då har varit med och jobbat på fängelset, och då hade de bjudit in alltså fängelsets ledning naturligtvis, men också justitieministern, och de hade anhöriga till de som var på fängelset. Det var ju ganska grova brottslingar, eller grova brott de hade gjort, inte grova brottslingar, men grova brott de hade gjort, begått. Och hade satt där ganska länge. Så anhöriga var med, och så var ju alla då som var anställda som hade jobbat med det här projektet. Och en del andra sådana ifrån regeringskansliet, inklusive justitieministern. Så att Tom hade bjudit in alla dem, och sen gjorde han det här att han intervjuade till exempel justitieministern och de från regeringskansliet. Vad vill ni ha reda på egentligen av vad det här projektet har gett? Så att de fick ju ställa massa frågor, och sen tog Tom det vidare. Och det var så jag gjorde också med den här gruppen i den här regionen jag jobbade i. Att cheferna fick lov att ställa frågor först, och så fick de svara på de här frågorna, och så var ju de sist. Så ordet kom tillbaka till dem sen. Så det var därifrån jag hämtade det här. Och sen har ju då Anders Risling gett ett namn åt det här och kallat för vattentrappa. Mm. Som går att använda i massa olika sammanhang. Just det. Ja. Tack. Då fortsätter jag min introduktion av dig. Du är då också medförfattare till de två senaste utgåvorna av familjeterapins grunder. Den familjeterapiboken som är mest såld i Sverige, ska man säga. Och du har också skrivit en broschyr som ligger på din hemsida. Vad heter din hemsida? Den heter dialogforumigoteborg.se. Mm. Där kan man hitta denna broschyr som jag vill att du berättar om. Ja. Ja, den har ju några år på nacken, men det är någonting som har följt mig hela tiden. Att jag blir nyfiken på alla olika inriktningar inom psykoterapi och behandling har ju tävlat med varandra om vilken teori är bäst, eller vilken metod är bäst, eller vilken manual är bäst, vad funkar bäst. Det är ju ständigt projekt att ta reda på det. Och det blir jag väldigt upptagen av. Och undersökte detta under ett antal år. Och så skrev jag den här broschyren, den heter Känn dig själv. För jag fastnade i, eller hamnade där, att det handlar inte så mycket om själva metoden. Och det har jag lagt märke till när jag har jobbat också kliniskt. Så är det ingen som frågar, jo det kan det vara någon som går en utbildning till psykolog eller socionom eller blir psykoterapeut. Så kanske de frågar, vad är det för teori du använder dig av? Eller vilken metod du använder? Men andra gör ju inte det. De bryr sig inte om vilken metod eller teori jag tillämpar, utan det är vem jag är som är viktigt. Mm. Och hur det känns i rummet, hur relationen hur det känns är, i rummet, ja. Hur hållen, hur trygg och så vidare. Sen så är det ju, och det vet vi också enligt forskning, att det är det som är det som är avgörande för en god psykoterapeutiskt, ett gott psykoterapeutiskt utfall, så handlar det om relationen. Sen är det ju viktigt att vi har våra metoder och strategier. Absolut, det måste man ha, naturligtvis. Det går inte bara att sätta sig där och
låtsas att man kan någonting, utan Nej. Du måste kunna också massa olika saker. Ja. Men till syvende och sist så handlar det om relationen, att patienten, att man gillar varandra helt enkelt. Ja, och där finns ju en, det står också i den här broschyren, det finns en amerikansk bok som heter Psychotherapy and Behavior Change, som kommer ut, tror jag, var fjärde år. Som är en sammanfattning av en mängd olika utvärderingar av olika typer av behandlingar och psykoterapier. Inte minst alkoholbehandling, som man ju är jättebra på i USA. Och då hittar jag liksom där, och det tror jag det är fortfarande så, att man kommer fram till att när man slår ihop så hundratals olika utvärderingar, så oberoende av vilken metod, teori man använder, så blir ungefär 2/3 av alla blir bättre. Men det är många. Alltså det är många. Väldigt högt utfall. Ja, men så är det för de flesta. Mm. Men av dem så är det hälften av dem, alltså 1/3 av alla, som går att hänföra till den specifika behandlingen man har gått då. Och har man sett då att det är metod eller person? Nej, men då är det oftast, det är inte metoden, utan Nej. Det är så för alla metoder. Ja, just det. Ungefär är det så här. Mm. Och då är det, och så resten handlar ju om att det händer massa saker. Det är ju inte, man går ju inte bara terapi eller går behandling, man lever ett liv också som påverkar naturligtvis. Så redan andra tredjedelen, det är ju hur människors liv förändras också utanför terapirummet eller behandlingslokalen. Och så. Det där är jätteviktigt, och det kommer vi komma in på ännu mer alldeles snart. Mm. För att just att vi också behöver inreda våra liv för att må bra. Ja. Okej, tack. Den senaste artikeln du publicerade var 2019 om familjerekonstruktion. Den heter Familjerekonstruktion, konsten, hantverket och evidensdiskursen, publicerad i Fokus på familjen, 4:e numret. Så att du jobbar ju mycket med familjerekonstruktion. Ja, det har jag gjort. Ja, gjort. Du gör inte längre. Jo, det gör jag fortfarande. Du har gjort det länge. Jag har gjort det länge. Ja. Ska vi berätta för den som lyssnar vad en familjerekonstruktion är för någonting? Ja, det är... man gör det i grupp. Man kan säga att det är... Jag brukar betrakta det som individualterapi i grupp. Och det kommer ifrån att om man ska bli legitimerad psykoterapeut med familj som inriktning, så krävs det att man går 30 timmar familjerekonstruktion. Alltså man går igenom sin familj, sin släkt, 3 eller 4 generationer tillbaka i tiden. För att hitta mönster, processer, värderingar, värden som har varit viktiga. För att på något sätt se om man kan hitta orsaker till varför man gör det man gör. Varför man väljer en partner, man väljer eller inte väljer en partner. Eller också på vad man så att säga triggas av i behandling. De flesta, eller alla ska jag säga, som jobbar med behandling eller terapi vet ju att vi blir väldigt engagerade ibland. Blir väldigt förälskade i våra familjer eller vissa personer i familjen. Blir väldigt arga på någon i familjen eller en hel familj. Mm. Man kan säga att vi som jobbar med det här, vi vet att vi har triggers och vi vet att vi har glimmers. Mm. Och de är bra att känna till. De är bra att känna till. Och det kan man göra bland annat genom det här. Då. Men just för att bli familjeterapeut så behöver man göra den här. Jag är ju också familjeterapeut. Att man behöver göra den här processen med sin egen familj och generation tillbaka. Och det kan jag tycka är jätteintressant med den traumakunskapen som kommer nu. Faktiskt, att just trauma i generationsperspektiv, för det är egentligen det vi pratar om också, som alltså i generationer, vad har vi med oss för triggers? Kan ju vara just, alltså ibland vissa trauma kanske inte ens vi själva varit med om, utan det är någonting som vi har ärvt ner utav våra mammor, pappor, farmor, farfar, mormor, far och så bakåt, eller hur? Stämmer, jag håller helt med dig. Så det är någonting som jag började göra alltså redan på 90-talet. Och sen har det utvecklat under åren, så att jag har gjort väldigt många, kanske upp mot 80 stycken grupper har jag haft.
Wow. Jag hade senast den i helgen här nu innan. Okej. Okay. Ja. Så det är väl det som ett av de ben som jag har stått på hela tiden och som har varit inte bara att givande för dem som går utan också för mig. Mm. För jag deltar ju också aktivt i familjerekonstruktionen. Ja, det är en väldigt bra terapiform faktiskt. Den borde implementeras i alla möjliga olika ramar, men framförallt kan jag tycka är på BUP och annat. När vi har den problematiken vi har i vårt samhälle idag också. Ja, men det är många som blir engagerade i att göra familjekartor som vi då utgår ifrån när man gör familjerekonstruktion, att man gör sin familjekarta. Att man också använder det i sitt arbete. För att det ger familjerna jättemycket. Och det tänker jag att det borde man kunna jobba med även på BUP. Verkligen. Verkligen. Det ger så mycket. Att man ser sin familj är helt annorlunda när man pratar om det. Mm. Och i familjerekonstruktionen så ingår det också att vi gör som Michael White kallar för outsider witnessing. Och man går liksom förbi det här intellektuella som är så lätt att hamna i. Att man ska ändra sig intellektuellt, man tänker jättemycket, men man går förbi det på många olika sätt i familjerekonstruktion så att man går rakt in på känslan. Och det blir en helt annan effekt av det, att man går rakt in. Och sen har jag ju genom åren också förvärvat massa andra alltså metoder, mer aktivitetsmetoder. Jag brukar kalla det för att vi gör en gestaltning i slutet av familjerekonstruktionen. Där vi jobbar kanske med, alltså man tar dit en förälder som man vill prata med. Alltså imaginärt så sätter man någon i stolen. Eller man gör en externalisering som också Michael White och den narrativa terapin använder. Att man externaliserar en känsla. Och när man då har jobbat, kanske förjobbat det här i 2-3 timmar och så gör det här på slutet, så går det rakt in. Mm. Så det är många som säger det, att det här, de här 30 timmarna, det är liksom 100 timmar terapi. Mm, verkligen. Men hur, för den som lyssnar då, hur skulle en sån här 30 timmars, det är i och för sig utbildningen om man ska bli terapeut, men om vi säger att någon kommer utifrån och vill vara med om en sån här sak som en terapeutisk intervention, söker dig som patient, hur går det till? Ja, det har jag haft. Ja. Det kan man göra lite på olika sätt. Jag har haft familjer som har kommit där kanske en person har gjort sin familjerekonstruktion tidigare inom ramen för sin utbildning, bjuder in sin familj och så gör vi det. Och då kan man göra det under en helg. Så då har jag gjort så att jag ägnar den ena parten, den ena vuxna, 3-4 timmar. Den andra vuxna 3-4 timmar. I samtal då? I förberedande samtal, ja. Liksom? Nej, hela familjen kommer. Ja. Och då bjuder de in sina riktiga familjemedlemmar? Ja, och barnen. Ja. Okej. Okay. Och så barnen. Och det har varit tonårsbarn. Och så har man, om man inte bor i Göteborg då, där jag är, så har de kommit dit och så har de mutat sina barn genom, för att de ska gå på Liseberg eller någonting då under tiden. Och så brukar det alltid sluta med att barnen är de som är mest engagerade, ja. För de tycker det är jätteroligt. Leka på blodet allvar. Ja. Mm. Och säger ofta, men varför har vi inte pratat om det här förut? Mm. För de får ju reda på massa olika saker då, om både mamman, så om det nu är en heterosexuellt förhållande, så är det mamman och pappan. Mm. Och sen så för vi ihop det och barnen får lov att sitta med då och reflektera. Just det. Då är vi på Tom eller på Tom Anderson igen, ja. Just det. Och så det har jag gjort ett antal gånger. Mm. Och om man inte har någon familj att kunna ta med sig, kan man inte göra en familjerekonstruktion då? Jo, visst kan man göra det. Hur gör man då? Ja, då får man göra det själv. Att man, någon kommer och så tar med sig sin karta och så har jag ju ett frågebatteri som de får med sig hem och jobba med. Mm. Och alla har ju en familj eller har haft en familj. Mm. Att man går tillbaka då till sina föräldrar och far och morföräldrar. Mm.
och att man gör det. Och det blir inte kanske på samma sätt, för då har jag ju ingen som lyssnar. Nej. Det är det som, det är en viktig punkt i det här, det är ju Michael Whites idé om att bli bevittnad. Att det är någon som sitter. Men är inte du vittnet då? Jo, jag kan vara vittne. Men det räcker oftast inte, för jag behöver någon att prata med. Okej. Så att den andra får lyssna, ungefär som Tom säger att det, nu pratar vi och så nu får du vara tyst. Just det. Men jag tänker, som när jag gick på Sankt Lukas, då fick vi göra en familjerekonstruktion. Då var det vi i våran studiegrupp som gjorde det och gensatte våran familj. Liksom. Ja. Kan man inte som utomstående ta med sig folk som kan få vara mamma, pappa och så? Jo, det skulle man säkert kunna göra. Ja. Absolut. Vänner, tänker jag. För då skulle man kunna ha den här reflekterande positionen med sina vänner som man sen kan prata med. Hur upplevde du? För att har man varit med i en sån här familjerekonstruktion så sker det ju på ett... nu vill ju inte jag göra det här flummigt på något sätt, för det är det ju inte. Men det är som på ett magiskt sätt så blir man den personen. Eller hur? När jag har varit med och deltagit och sånt så känner jag så. Då kan den som jag har varit med och rekonstruerat den familjen säga så här: gud, det är exakt så som min mamma, pappa, syster, vad det nu man liksom är ställföreträdande för. Ja, men det stämmer. Och sen jag har ju haft jag brukar göra så när jag har parterapi, så erbjuder jag dem nästan alltid att göra, ta med sig sina familjekartor. Så det blir ju ett miniformat där en session går åt till den ena parten och en session till andra parten. Och sen tredje sessionen så pratar vi om vad det gör med deras förhållande. Och det kan ju vara över, kanske då man gör den första och sen nästa vecka gör man den andra och tredje veckan gör man, så tar man ihop dem så att det blir någon slags parterapi. Man försöker förstå varför man har valt varandra och vad det är för svårigheter man har. Just det. Så det gör jag nästan alltid. Så det är ett miniformat av det. Och sen har jag ju haft vid ett tillfälle, och det är nog det som har varit mest berörande av alla, och det var när jag hade tre par som kom och gjorde familjerekonstruktion hos mig. Mm. Där vi då koncentrerade oss på parrelationen. Men jag hade ju en i taget i paret som gjorde sin karta. Just. Och de andra reflekterade då gemensamt ur hur vi som par, vad som berörde oss som par när vi hörde andra paret. Vilken terapeutisk situation. Det måste ha varit helt... Ja, det var helt magiskt. Det var helt fantastiskt. Och de jobbar ju på nästan, det var ju tre dagar tror jag, det var på nätterna så fortsatte de att jobba. Så det var oerhört intensivt. Intensivt och transformerande, garanterat. Ja. Och apropå det där med att ha med sig ett vittne. Precis. Ja, wow. Och sen har jag också jobbat med arbetsgrupper. Ja, just det, för det kan man göra också. Ja. Man kan jobba med det här i vilken ram som helst, som du sa för en liten precis. Så det var ganska kul, för att jag var på en arbetsgrupp för ett halvår sedan ungefär. Och så förra veckan så kom jag att tänka på dem. Undrade de hade, så jag skrev ett mejl till dem och frågade hur har ni det? Och så fick jag svar idag av dem. Där de, den jag hade skickat här läste upp det i fikarummet. Och det var glada tillrop. Och att de fortsatte jobba med det och tacka så mycket och för hälsningen. Och för att det, ja. Bra jobbat! Eller hur? Men får man in någon med svart bälte i det här så brukar det ju landa rätt bra, eller hur? Ja, kanske det. Okej, och apropå att ha svart bälte, så 2016 så blev du utsedd till årets familjeterapeut utav familjeterapiföreningen. Med motiveringen gällde ditt engagemang i samforskning. Ja. Så, vad är samforskning för någonting, Björn? Nu pratar vi Tom Andersen igen då. The guru. Ja, han har ju betytt jättemycket. Ja, samforskning är ju att man forskar tillsammans med klienten. Mm. Så det bygger på idén om att människan är så komplex att det går inte att fånga i ett frågeformulär. Nej. Så vid utvärdering så kan man göra detta antingen efter man har avslutat behandling
Men jag tycker det är ju bäst att göra det också mitt i. Det gör jag också. Ja. Och jag kallar det för det också. Ja. Alltså vi samforskar här. Det blir också väldigt humant och empatiskt faktiskt att göra det tillsammans med patienten och väldigt kraftfullt. Mm. Ja, det stämmer bra. Det stämmer bra. Så jag har ju mitt gäng i Bromma. Med Lisa Koser i spetsen där. Som också har varit med i podden. Ja, fantastiska Lisa som är ordförande för familjeterapiföreningen här i Stockholm. Och sen har jag ju introducerat det på många olika ställen. Men det går till helt enkelt så att man bjuder in en familj eller ett par eller en klient, en enskild person som man har jobbat med. Så de som har jobbat med bjuder in de här. Och så har man med sig folk från sin arbetsgrupp oftast. Och i Bromma vet jag att de har haft med sig ibland hela gruppen då. Då är det så att den här personen som, eller de personer som kommer, eller familjer som kommer, de får lyssna på när jag frågar de som har jobbat med familjen, vad är det ni vill fråga om? Och då är det ju, vad är det som har funkat och vad är det som inte har funkat? Och finns det specifika tillfällen som har varit speciellt bra eller sånt som inte har varit så bra? Och så pratar vi en stund medan de får lyssna. Och de här som är från arbetsgruppen, de övriga, de får sitta i ett reflekterande sammanhang så att de får inte heller prata. Och sen så går jag tillbaka till familjen och så ställer jag de här frågorna. Och då är idén att vara väldigt specifik och detaljrik i sina frågor. Så att det handlar om, ja, till exempel de brukar säga det, om jag känner mig så trygg med Lisa till exempel. Så frågar jag, vad var det hos Lisa som du tänkte att, vad var det hon gjorde som gjorde att du blev trygg? Och när skedde det? Hur kändes det i dig? Vad var det runt omkring då? Vad var det som hände? Mm. Och vad såg du hos Lisa som gjorde att? XYZ liksom. Ja. Så det är att få syn på den här tysta kunskapen som Tom pratar om. Mm. Att det finns en tyst kunskap. Och han pratar ju om att det finns ju ett kunskapsområde som, där han säger att ja, det är, vi vet att det finns där, men vi vet inte riktigt vad det är för någonting. Och det är svårt att få tag i. Och det försöker vi få tag i genom att beskriva vad det är som händer och kanske inte bara sätta ord på det som en rubrik. För då är det som att då börjar det nästan existera som ett faktum. Så det här är ju svårt att generalisera oftast, men man lär sig väldigt mycket i hela gruppen när man gör det här. För man vet hur de här två som har jobbat med den här familjen, vad familjen har lagt märke till hos dem. Så kan man ju själv när man sitter och lyssnar på det reflektera över vad är det jag gör? Mm. Och gör jag likadant? Och vad är det som jag brukar göra när familjen känner sig trygg? Mm, just det. Mm. Och sen så gör man det här ett par gånger fram och tillbaka med de som har varit terapeuter eller behandlare och familjen. Och sen så bjuder man in teamet då att göra en reflektion över det här. Och det brukar bli väldigt känslosamt oftast. Och sen öppnar man för alla så att alla kan prata med alla. Precis. För mig är det den absolut bästa utvärderingen man kan göra. Ja, gud ja. Verkligen. Håller helt med dig. Och det bästa är om man kan få in det som en del i verksamheten så att det inte blir någonting extra som ska läggas till, utan det här är ju en del av, av hela den här behandlingsperioden som man är inne i då. Mm. Mm. Det är vackert. Mycket fint, vackert. Djupt transformerande och djupt terapeutiskt. Ja, vi har nästan pratat oss igenom halva avsnittet och jag har inte kommit igenom introduktionen ännu. Så här går det när man har roligt. Men apropå då samforskning, så har ju du ett stort, det har vi ju märkt nu, du liksom jag, har ett stort engagemang i vad vi kallar för levande system. Och då hade jag ju då tänkt börja det här avsnittet med en fråga till dig. Så nu så här halvvägs in så kommer den här frågan. Vad är systemiskt för något, Björn? Ja, det är en annan fråga som jag har ägnat mycket tid åt att försöka förstå. För just det här ordet systemiskt är ju något som på sätt och vis har stört mig.
Och det är ju, nu är jag tillbaka på Tom igen då, Tom Andersen. För han brukar säga det att det är just det här, när man inte får tag i saker så är det ju lätt att man försöker sätta ord på det för att det ska bli konkret. Och då tänker jag på alla diagnoser och allting sånt som är så lätt. Alltså det är nästan som att ADHD finns, till exempel. Som ett eget väsen. Liksom, ja, som att det är någonting som existerar. Nu, ja. Precis som när man pratar i, jag är också delvis utbildad i psykodynamisk terapi. Så alla de här orden, process, projektion, överföring och alla sådana här uttryck är ju ord som gör att det nästan existerar en överföring eller en projektion. Att det nästan går att ta på, vilket ju det inte gör. Utan det är, i samforskningen kan vi ju beskriva vad som händer. Men vi behöver inte sätta ord på det. Vi behöver inte ramsätta det, kan man säga så? Så kan man säga. Ja, kan man utan säga. Det kan få vara levande med oss på något sätt. Ja, så kan det vara. Men det här samhället vill ju hela tiden sätta ord på det för att det ska gå och utvärdera eller gå och forska på och sådär. Och mäta och väga och så. Men det systemiska för mig har ju blivit, alltså jag försöker blanda ihop, eller ta isär snarare, systemteori och systemiskt förhållningssätt är två olika saker för mig, fast de går ihop. Mm. Kan du beskriva? Och systemteori är ju en teori. En, på sätt och vis en sammanhållen teori som kommer från den generella systemteorin som ju mest har utvecklats i maskiner och alltså kommunikation i mekaniska Som en dator system. Eller en bil eller exakt. Alltså ett slutet system kan man säga. Eller vår planet är också ett slutet system på ett sätt. För även om det existerar i ett större system. Det funderar genom olika saker och så vidare. Ja, men i det stora hela i universum så är det ett slutet system. Ja. Mm. Men det är inte alltid så vackert språk när det gäller generell systemteori att föra över på familjen. Det gjorde man ju i början, att man förde över mycket av den här generella systemteorin till familjer. Vi pratar om feedbacksystem och sådär och andra sådana uttryck. Så det är en del, och jag gillar systemteorin. Inte minst när det gäller, vi pratar klimat och allting sånt, så kan man ju se systemteori. Mm. Och när jag har jobbat med större system då, som stora organisationer, jag har jobbat med en hel kommun till exempel, så då kan man ju verkligen tänka i att det en del gör här borta på kommunkontoret har betydelse för hur skolförvaltningen jobbar. Mm. Och hur lärarna jobbar och hur ungarna har det. Mm. Så att jag tycker om den delen. Mm. Och sen så har det tillkommit så småningom, för det var så det började en gång i tiden. Med Minushin och andra som kom alldeles i början. Och sen så tillkom ju det här med socialkonstruktionistiska perspektivet. Alltså som är ju en filosofisk inriktning. Om vi går tillbaka till Minushin och vi tänker utifrån, han var tidig systemförståelse för familjen. Hur jobbade han? Han letar ju efter, alltså i systemteorin, alltså den strukturella familjeterapin som ju Minushin står för, så ansåg han att hur familjen är organiserad, hur den är strukturerad, har betydelse för hur alla familjemedlemmarna, alltså positionerna som man har, rollerna man har, som får betydelse för hur man beter sig och för hur man då upplever saker och ting. Så det är liksom den här, hur det går från struktur till upplevelse. Mm. Och så jobbade han för att se då hur strukturerna såg ut. Mm. Så han tydliggjorde strukturerna, hierarkierna, kan man säga. Ja. Och där i så sa du till mig tidigare att han var kanske lite provokativ. Han kunde vara väldigt provokativ. Hur kunde han vara provokativ? Ja, han kunde säga, jag har sett honom några gånger. Han har varit i Göteborg och han har jobbat med familjer där. Och jag har sett honom på film och sådär. Så han, från en film minns jag väldigt starkt, när han sitter med en mamma och en son. Och sonen har börjat göra kriminella saker. Och så vänder sig Minushin till mamman och säger, men
vad är det du har gjort med din son? Alltså han lyckas ju inte, han är ju världens sämsta kriminell. Han åker ju fast hela tiden. Vad håller du på med? Och mamman blir ju alldeles ställd på det. Alltså han gör det på ett sätt så att det blir... Alltså han är inte otrevlig. Utan det är bara han vill peka på någonting i det levande systemet. Alltså det var ju briljant. Ja, det är briljant. Ja. Och sonen blir ju också lite sådär, hallå. Mm, det är inte morsans fel. Fast nu måste jag kanske styra upp mig själv. Det här att jag är misslyckad dessutom som åker fast hela tiden. Och också omvårdnar kanske mamma. Och så. Mm. Ja, men det är briljant. Han plockar ju, ja men det är fullständigt briljant. Ja. Men det är väldigt svårt att kopiera min okänd. Ja. Eller det är svårt att kopiera alla. Det går inte att kopiera Tom Andersen eller Michael White. Nej, det måste bo i en själv. Men man kan få en idé och man kan liksom studera det. Ja. Och sen försöka implementera det i sig själv. Liksom, och sitt eget yrkesutövande. Så, mm. Ja, okej. Okay. Förlåt. Avbröt dig. Nej då. Minuchin, du skulle säga någonting innan det som jag, när jag ställde frågan om Minuchin. Levande system, planeten, var var vi någonstans? Ja, sen Minuchin, sen kom det ju andra också. En gestaltterapeut som heter Walter Kempler, som var ännu mer provocerande än vad Minuchin var. Än vad Minuchin var. Han kunde vara riktigt elak. Vad gjorde han då? Ja, han kunde provocera ännu värre saker. Och skälla ut folk och sådär. Och jag var på en kongress i Danmark. Det var en nordisk kongress också. Där han skulle föreläsa. Och jag gick på den föreläsningen. Och sa han, ja, jag vet att jag var, säger han då. När han börjar. Att jag har varit lite hård och lite provokativ. Och så. Men jag tror att jag har blivit bättre på gamla dagar. Nu ska jag visa en film. Och så visar han en film. Och så avbryter han efter 10 minuter. Och säger, nej, jag får ta tillbaka det. Jag är nog lika provokativ som jag alltid har varit. Men han åt, det är väldigt så här befriande för mig, för jag tänker att vi alla psykoterapeuter gör saker och ting i rummet ibland som man kanske skäms för man tycker att man var för provokativ, man kanske gjorde någonting. Och jag sitter här med mina egna minnesbilder av vad jag själv har gjort, och bland annat en gång som är ett par, så jag hamnade i skottlossning mellan dem, typ. Och då så kom min mammaroll i mig fram. Så jag ställer mig mitt emellan och klappar till ordentligt med händerna. Och säger så här, tyst! Eller kanske inte så fint, men jag fräste ifrån ordentligt. Mm. Jag höll på att dö av skam efteråt, men det kom från ryggmärgen. Men efter det, när vi hade tagit oss förbi att jag hade betett mig så mot dem. Så fick vi en jättefin arbetsrelation. Så ibland behövs det ju. Definitivt. Jag har stått på ett bord mellan ett par som inte kunde lyssna på varandra. Jag ställde mig på bordet emellan och skrek. Det var enda sättet att bli hörd. Och då hade vi pratade ju här. Ja, då hade vi också, vi pratade om den här väggen med glasväggen, spegelväggen. Då hade jag barnen bakom. Deras barn och deras behandlare. Jag var bara konsult och deras behandlare bakom väggen. Och barnen kom ut och applåderade. Det blev deras jätte. Ja. Okej, ja. Men det är väldigt ovanligt. Det är väldigt ovanligt. Det är det faktiskt här också. Men det händer och det har hänt många gånger. Ja. Okej, ja. Gud vad roligt. Ja. Men sen kom ju, och det var ju mycket aktivitet då. Alltså Minuchin gjorde ju skulpturer till exempel. Och sen blev det som att vi blev sittande på våra stolar när det här så kallade systemiska kom in. Att man skulle lyssna mer och man skulle inte vara så intervenerande. Och när Milaneskolan kom så skulle man ju bara ställa frågor. Och egentligen bara så skulle ju frågorna förändra alltihopa. Och då blir ju språket så viktigt. Så där kom det här språksystemiska in. Och då blir det väldigt teoretiskt. För min del, jag tränade med Milaneskolan under ett år och gick en utbildning för att lära mig detta. Mm. Men det passade mig inte. Jag var faktiskt i Bergamo. Och föreläste om våran ADHD-föreläsning, eller den här seminarieserien, hos Paolo Bertrando.
Och då fick jag sitta med en sån här. Jag fick ju sitta bakom spegeln. Och det var ju väldigt, alltså de verkligen jobbar ju som den gamla Milano-skolan. Så det var ju skitkul att sitta med och titta på det. Men jag förstår vad du menar. För det blev också för mig lite för manualiserat, tyckte jag. Jag vill ju mer ha det här att man ställs på bordet. Ja. och klappar. Nej, men alltså det är mer levande, mer engagerande att man får vara där med hela sin person som behandlare. Jag har ju också haft förmånen att jobba ihop med människor som har haft... Jag har jobbat ihop med en gestaltterapeut. Jag har jobbat ihop med en kvinna som var psykodramaregissör. Så att jag har lärt mig och också gått kurser då i psykodrama och gestaltterapi. Så att jag... har lärt mig att använda det också. Mm. Så att det blir lite mer aktivitet. Ja. För det blir väldigt mycket prat. Bara och det prat. Kan ju vara bra ibland. För det vill jag ju säga att den här psykoterapeutskolan i Bergamo som Paolo Petrando driver. De gör ju ett fantastiskt arbete. Och det vi sa i början av vårt samtal också. Så att egentligen så handlar det inte om vilken metod vi använder. Nej. Utan Det handlar om att vi tror på den metod vi använder. Och ja. att det uppstår en god arbetsallians i rummet. Så att det var inte dåligt. Men jag förstår vad du menar när du säger det. Att det blir väldigt mycket en teoribildning i det hela. Att man behöver hålla sig till en teori. Ja, och sen vad som passar mig också. Mm. Precis. Mm. Okej. Okay. Fick vi ordning på vad systemiskt är för någonting? Det tror jag inte. Det får vi inte. Jag vill lägga till också då att Harlin Andersson har ju betytt mycket för mig också. Och så jag har haft förmånen att få handledning av henne och jobba med henne. Mm. Kan du berätta lite vem hon var? Ja, hon håller igång fortfarande, tror jag. Ja, det är hon som har myntat det här the not knowing position, att man ska vara icke-vetande. Som kanske har betytt mest för mig och jag har sett henne i arbete. Hon är precis motsatsen till det här livfulla Kempler och Mnuchin och alla de andra. Och väldigt stillsam och lyssnande och inkännande och frågande. Men hon kan också ibland säga att jag vill veta vad jag tänker. Och så kommer hon med någonting utifrån det. Så hon har ju betytt jättemycket för mig också. Mm. Men jag tror att det är så att man behöver lära sig massa olika saker. Ja. Massa olika ja, inriktningar och modeller försöka integrera dem i en själv. Och det tar tid. Så när jag var ung så gick jag ju min grundutbildning för en man som jag nu har glömt ordet, namnet på, men det kommer säkert. Han heter Walter Kirschenbaum. Och han var ju en sån person som, han var kanske drygt 50 när jag var 27 eller någonting. Och jag tänkte att sån ska jag bli. Som han jobbar. Och jag fattar inte hur han fick till det. Alltid. Men han var ju... Han kunde ju massa olika, han var gestaltterapeut och han var psykodynamiskt utbildad och han kunde en massa olika saker. Och så introducerade han familjeterapi. Han har gett ut en bok på svenska också. Jag brukar tänka att det där är läkekonst. Ja. Att man skapar läkning i stunden utifrån en resonans av många olika kunskapsförståelser och strategier, metoder, men också att vara människa på riktigt tillsammans med en annan människa. Kan man säga så? Ja. Och då blir det att man skapar i stunden. Men då måste det också finnas en enorm palett utav kunskap där. Exakt så. Martin Kirschenbaum heter han förresten. Okej. Okay. Mm. Alltså Björn. Ja. Den här timmen, den bara... den bara flög iväg. Är det slut alltså nu? Vi har ungefär 10 minuter kvar på det här avsnittet. Då får jag dricka lite. Och då vill jag, innan vi avslutar, alltså det här är nog det avsnittet som bara flög förbi, så att jag måste ju bara på stående fot säga att vill du komma tillbaka någon gång framöver? Absolut, så vi kan absolut fortsätta diskutera systemisk förståelse, för att egentligen så är systemisk förståelse en av mina privata hjärtefrågor till varför jag ville skapa den här podden. Den är ju utifrån integrativ medicin och hälsa, men integrativ medicin och hälsa, jag fick ju förmånen att föreläsa på kongressen här i Stockholm
en gång, 2017. Och det var många som kom och lyssnade på det, därför att jag tror att vi som jobbar med psykoterapi och vi framförallt familjeterapeuter förstår hur integrativt det är. Alltså vi måste jobba med många, apropå det vi sa alldeles nyss, med många olika förståelser och strategier. Men där vi har också både kropp och knopp med oss. Vi vet ju aldrig riktigt vad problemet kanske startar. Så att den här podden är ju sprungen i integrativ medicin och hälsa. Men för mig personligen så är det att jag vill sprida förståelse för systemisk kunskap och vikten av det. Så att då kommer du tillbaka framöver. Absolut, det gör jag. Men innan vi slutar nu, är det någonting i det här avsnittet, det här samtalet som vi inte har berört som du känner att men det här vill jag att vi pratar en stund om innan vi slutar? Ja, det har jag. Mm. Men först vill jag ju säga till dig också då att jag tycker att det är fantastiskt att du gör det här. Och att du kan så mycket olika saker och leder de här samtalen. Jag har ju lyssnat på ett antal poddar så att jag vill komplimentera dig tillbaka. Tack, vad glad jag blir! Så det är det första jag vill säga. För det är, du har också bidragit till den här timmen att det har gått så fort. Så tack för det. Tack. Jag blir väldigt glad över de orden. Mm. Ja, bra. Jo, alltså jag, som jag skrev till dig också, så är jag ju också ordförande i en stiftelse. Mm. Så det är kanske det jag vill säga någonting om. Ja, gärna. Så det är ju Familjevårdsstiftelsen i Göteborg som jobbar med så kallad förstärkt familjehemsvård, som är ett uttryck som kanske inte riktigt säger vad det handlar om. Men inom den ramen, den har funnits i över 30 år och som ligger mig mycket varmt om hjärtat. Och de jobbar just, skulle jag säga, med det här perspektivet. Och vi ska ju åka till Bergen på den nordiska familjeterapikongressen. Där ska vi ju föreläsa både du och jag. Ja, precis. Då är det i några... Norge i sommar, i augusti, för de som vill komma dit och lyssna på om alla de här systemiska förståelserna. Där kommer precis. Vi vara. Ja. Ja. Så vi satt här om dagen och pratade om det vi skulle prata om och då sa vi det att vi kanske ska föra det här samtalet som vi gör nu inför publik, därför att det är väldigt svårt att beskriva med några korta ord vad det systemiska arbetet består i då just på Familjevårdsstiftelsen. Men idén är ju att ungdomar och också vuxna kan bli placerade i familjehem, och då har stiftelsen ett antal, kanske 30 familjehem som finns tillgängliga, och vi försöker hela tiden då matcha ungdomarna eller de vuxna till familjehemmet, som vi också känner dem väldigt väl, framförallt personalen som jobbar där, eller kontoret som vi kan kalla dem för, som känner dem väldigt väl. Och jag har haft förmånen att få vara med där då genom att jag har varit med i styrelsen i ett antal år. Och nu då de sista åren så har jag varit ordförande. Och då har vi varje termin så är det familjehemsdagar när vi träffar. Alla familjehem blir inbjudna, hela kontoret hela och styrelsen är inbjudna. Och ibland är det någon gäst som kommer och föreläser, eller också så jobbar vi själva. Och det innebär att jag blir också engagerad i verksamheten och lär känna alla familjehemmen. Apropå det vi sa förut, det här också med att vara så att säga vanlig. Det är ju inte vanliga familjer detta, men de lever ett någorlunda vanligt liv i att de arbetar. Och så de är inte professionella, men de är ju väldigt ovanliga, de här som tar emot människor i sina hem. Men de har stöd då från en handledare ständigt som kommer dit var 14:e dag och de är också standby hela tiden. Ungdomarna eller de vuxna som kommer dit har en terapeut. Den biologiska föräldern, om det är en ungdom, har en terapeut och tillgång till. Och sen har man då en teamledare som en gång i månaden så träffas alla. Socialsekreterarna som har remitterat dem till oss. Alla de andra inblandade ungdomarna. De kan ha kompisar med sig ibland. Biologiska föräldrar om de vågar. Så slussas de in. Men varje ärende är ju så unikt. Mm. Så att de uppfinner det systemiska varje dag, skulle jag säga. Just det. De måste lösa allting hela tiden. Mm. Och vi jobbar inte då med diagnoser som någon idé. Mm. Utan så här är ungdomarna och det här behöver de. Och så tar man ställning till det dag för dag för dag.
Och det har varit oerhört framgångsrikt. Mm. Mm. Och det är ett sätt som ligger mig jättevarmt om hjärtat. Ett sätt som faktiskt är ju det vårt samhälle skulle behöva idag. Lite grann i kontrast gentemot allt detta diagnostiserande. Och då behöver inte det ta bort diagnostiserandet. Nej, nej. Det kan nej, vara nej. Jätte, apropå det systemiska, mm. det är en del, bits and parts som samverkar. Men att kunna jobba med det här på det här sättet, det låter helt fantastiskt. Ja. Otroligt inspirerande. Ja, det är väldigt inspirerande och familjehemmen får ju så mycket stöd som de behöver. Mm. Och de blir också som en familj allihopa. Mm. Det är ungefär som, det måste jag ju nämna också då i sammanhanget. Lasse Berg är ju en av mina favoriter och hans böcker. Han har skrivit den sista boken heter Tillsammans. Mm. Det är ju av människans historia. Mm. Och att man ingår i, liksom, i en grupp när vi var samlare och jägare. Mm. Vår tribe. Ja, så var man. Och familjebostiftelsen är en tribe på det sättet. Okay. Att man, de här familjehemmen och vi. Det är nästan alla människor längtar efter. Ja. Att få tillhöra. Okej. Björn Holmberg. Alltså, stort tack för detta inspirerande och upplyftande och kunskapsgivande, skamreducerande för mig. Och förtydligande av vad systemiskt levande system, systemisk förståelse är. Men det behöver vi nog återkomma till, tror jag. Nej, men det har vi redan bestämt att vi ska göra. Tack för att du ville komma hit. Tack för att jag fick komma. Både och istället för antingen eller, en podd om integrativ medicin och hälsa är skapad och drivs av Svensk förening för integrativ medicin och hälsa, FIM. FIM är ursprungligen en yrkesförening och för legitimerad vårdpersonal. Vi representerar sjuksköterskor, dietister, fysioterapeuter, läkare, psykoterapeuter, psykologer, tandläkare för att nämna några. Idag omfattas våra medlemmar även av associerade medlemmar som inte behöver vara legitimerade. Föreningens arbete vilar mot en vetenskaplig grund för integrativ medicin och hälsa, såväl svensk som internationell, och på systemisk förståelse för människan i sin miljö. Föreningens arbetssätt har hittills varit att arrangera konferenser, seminarier och folkbilda genom att sprida information exempelvis via sociala medier. Vår strävan inom integrativ medicin och hälsa är att vara en organisation som vågar lyfta och ifrågasätta, motverka polariseringar genom tvärvetenskapliga dialoger och sokratiska samtalsregler. Vi vill kartlägga forskning som bedrivs även internationellt och hålla koll på forskningsresultat om behandlingsmetoder, både vad det gäller den etablerade vården liksom den vård som bedrivs utanför den etablerade vården. Sokratiska samtalsregler innefattas i den sokratiska samtalsformen som egentligen all grundläggande kunskap är sprungen ur, men som ibland till och med lyser med sin frånvaro inom public service. Så bli gärna medlem hos oss, för tillsammans kan vi förändra. Och hur du blir medlem hittar du via vår hemsida integrativ-medicin.se. Vi ses och hörs i nästa avsnitt.